frispark i den andra kvalomgången i Europa League. Frisparken ett faktum och slås in i det här läget och det blir farligt farligt. Men Matheus Lins lyckas få undan den att slå Real Madrid på själva Santiago Bernabéu dessutom. Imponerande 7 poäng och en tredje plats innebar Europa League slutspel. Här möjlighet. Boråslaget som hoppas på någonting och det blir en hörna utav det hela. Men trots det, fyra mål framåt. Ledning 4-2. Efter den första halvleken. Boll in. Gudmundsson finns tillgänglig. Skott utifrån, men det är en bra bit som saknas på det där avslutet. 13. Lovia. Lite fallskärm i form av Champions League-kval där man inledde resan. Bra gjort av Uma. Få sin smäll sen. Ja, inläggen duggat ett här från Niklas Hult. Bra yta för Elfsborg. Ett avslut som inte lyckas hitta målet den här gången. Simon Hedlund. Hela 9 stycken landslagsspelare och här håller på att hända grejer. Distans avslut ifrån från en väldig distans. Dadolo, han spelar via backen men avslutet sen. Ja, den stiger och stiger. Fint gjort! Och det är ett mycket bra läge, gånger 2 nästan. När Beidou sen testar. Zeneli. Här då, Frick till Zeneli och en situation i straffområdet som blir en straffspark för Elfsborg. Simon Hedlund är det som stegar fram. Hedlund i mål! 1-0 Elfsborg här i Moldavien. Väldigt fint resultat. Ta med sig hem till Borås. Badolo, nytt försök. Från en fast situation. Utan att det renderar. Kaib, inhopparen, som gör det bra här i första läget. Det kommer dessutom ett avslutsförsök från Abdullahi.